Nanna Grönvall här. Jag har länge haft en dröm om att få göra en rockplatta och nu har det äntligen blivit av. My Rock Favorites heter skivan. Den ser ut så här. Och precis som det låter så består det av en massa rockfavoritlåtar som jag har. Och det är låtar från AC/DC, Kiss, Slade, Clash, Ramones, Joan Jett, Heart. Ja, det är en massa. Jag tycker att det är en partyplatta och det hoppas jag att ni också tycker. Och skivan, den kan ni beställa på Ginza.